Det är bra. Sänder live till våra följare. Det var som attan. Var och hälsa inför avresa till Halmstad. Laddad. Känns bra. Kolla imorgon klockan 7. Härligt. Örjans vall, det blir kul va? Jajamän. Det är bra minnen därifrån. Ja. Det var en otrolig match. 2-2 matchen 2013, det var trevligt. Vi kan vänta där borta, vi ska köra bort bussen, vi kan vänta där. Kan vänta där. Han ska köra bussen dit. Vi sänder live på Facebook. Är den på nu? Ja. Fy fan vad fint. Jag skämtade ju, jag blandade. Har vi så hittat det på? Det är alltid på. Okej, men vänta. Vad kostar det inte? Men är någon inne då? Jag vet inte. Kan man inte se om folk är inne? Jo, fyra tror jag. Nej, men det är fyra taget. Det här är bara en app jag sänder via till. Jag sänder på Facebook, YouTube, Twitter och det är på live. Ja, du är överallt. Ja. På Insta också? Nej, inte Insta. Tyvärr inte. Ja, på Insta, då ser vi vilka som vinner. Ja. Okej, men ska jag skicka en hälsning eller? Ja, ställ dig här så ställ dig framför dig en hälsning. Jag tänker ut. Du vet att det hörs. Förberedelserna hörs. Det är bara live. Kär BPTV, Ahmed Bonna här. Ser fram emot en resa till Halmstad. Förhoppningsvis 3 poäng igen. Jag bjuder lite, jag tror de har tråkigt. Tja, Aschenbonne här, tagning 2. Hoppas på en bra prestation, hoppas även på lite speltid, men vi får se, ta det som det kommer. Ser fram emot en lång bussresa nu med vår superchaufför här i bild. Vill du säga några ord, chaufis? Nej, okej. Okay. Posen bara. Alla BPR, ha det bra, trevlig helg. Fan, du gör det bra bara alltså. Fan gjort för det. Man kan ha mer i golfbägen, se. Vad sa du nu? Ha mer i golfbägen. Ja, vi har ju några dagar. Vi har ju några dagar där. Ja. Du, det blir någon livesändning på Instagram ikväll. Vi är en bortaresa. Det har vi redan lagt upp. Har du lagt upp redan? Ja. Det kanske blir mer. Har du sett den, eller? Nej, tyvärr inte. Jag kör mina egna livesändningar. Ja. Svårt att bära, Billy. Till att komma på en massa saker.
tack. Strategiskt placerat av sponsrade dojorna i bild. Okay, man. Du åker alltid med Vestimus. Tagning 3 eller? Tagning 3. Filma inte snabbt. Filma inte snabbt, säger du.